Tjena allihopa! Och välkomna till en ny video med oss, Elle. Ja. Och nu ska vi köra Who's the most likely to? Vi har en liten dator här. Okej, okay. Vi bara kör igång. Ingen lång tid den här gången. Nej. Okej. Okay. Ni märker att vi har inte laddat upp. Vi har inte varit så aktiva på YouTube. Nej. Men det, alltså, det är inte jätterätt. Det är mycket YouTube-klipp. Det var inte det. Nej, YouTube-klipp. YouTube-klipp. Vi har inte laddat upp så många YouTube-klipp på länge. Nej, men alltså, det är jobbigt. Det är handbollsträningar. Mycket skola. Jag kommer hem 16:30 på torsdag fredag. Ja, exakt. Vi har träning på fredag. Så vi tänker så här. Om ni kan fixa det här målet som vi vill till inom två veckor. Väl, ni vet vad vårt mål är? Det är i golfhallen. Vi brukar få ut det. Nej, okej. Okay, om ni kan fixa det, då är ni grymma. Och då lovar vi att nummer ett, vi kommer ladda upp mycket mer, mycket oftare, och vi kommer hålla det. Annars punktsparkar vi oss själva. I en video. Okej. Alltså om ni vill se så bör ni göra det här. Och det är en liten överraskning. Och det kanske blir en liten giveaway också. Kanske säger vi. Vi lovar inget. Vi är inga pirater. Nej. Okej. Men. Ja. Och det är att. Captain Crook. om vi kan nå. 500. Det jag skojar. Jag bara, what the fuck? Om vi kan ha 465 prenumeranter. 400? Vi är ju på det. Just det, det är vi. Vad trodde du? 300. Vad fan? Har du tänkt med på senaste tiden? Jävlar vad snabbt det har gått. Okej. Nej, det har inte. 465 prenumeranter inom 2 veckor. Så lovar vi er allt det där. Ja. Mm. Och om vi kan ha 42,5 like. Ja. Den här videon. Nu har vi 40 000 på 2 veckor. Då får ni gå på. Får vi 42 000 prenumeranter på en månad. Då kommer jag hoppa fallskärm naken. Så om du vill se det Filip jag på fallskärm naken, 42 000 prenumeranter och 10 likes på den här videon. Who's most likely to be arrested? Alltså vem är bli arresterad? Jag skulle nog säga det här. Får jag hålla dina upp och ner? Nej, Filip. Jag är fan inne på samma också. Jag tänkte så här, vi skulle kunna göra någonting tillsammans. Ja, olagligt. Ja, det är ju det. Ja. Fast inte så här dumt olagligt, utan bara någon bus som går fel kanske. Nej, vi skulle nog kunna göra på dock. Ja, nu kör vi nästa. Okej. Who's mostly like to not know the other person's birthday? Det är sämst på sånt där. Jag kan inte mina föräldrar födelsedatum. Det kan inte jag heller. Ja, vi säger Filip då. Ja, jag kan inte min brorsa eller mina föräldrar. Jag tror jag kan det faktiskt. Vadå? 12 februari. Ja! Oh! Jag fyller om 17 dagar. Mm. När vi spelar in. Mm. Ja, ja, ja. Filip han fyller den 21. Mm. Jag tänkte att jävla vad det är då. Juli. Eller juli. Ja. Alla svår med juli och juli. Okej. Ja. Who's most likely to spend money on things they don't really like? Det är sämst på att spara pengar. Ja, du är solklart sämst på det. Du är bra på att spara pengar. Ja, ganska. Det är så att det bara är så med mig. Okej. Who's most likely to take control over serious situations? Fattar inte jag. Alltså, ta över
seriösa situationer, alltså ta över. Om du, alltså, ja, jag måste säga det. Det är så här, när Ludvig går in för någonting, då går han verkligen in för det. Som, vi har någon fotbollsdag på Skogstorp. Ja. Han gick in för, han kom med parasoll och bord och allting, hög, allting kom på cykeln. Är det något som ska vara bra i min omgivning, då ska det vara bra på riktigt. Som jag i början, jag bara typ, ville inte spela in med en jävla vind utan en studielampa. För jag tyckte det blev dåligt ljus liksom. Who's most likely to pee their pants while laughing? Och jag fan ingen, jag har inte kissat på mig när jag har skrattat. Nej, inte jag heller. Nej, vi tar nästa eller? Ja, skit i den. Eller vi gör sådär, båda. Vi brukar kissa på oss när vi skrattar. Eller ingen. Ja, nu fattar jag. Who's most likely to be sleepy? Alltså det var trött va? Ja, jag tror det. Jag brukar vara... Jag skulle nog säga det, för jag sover inte väldigt mycket om man säger. Alltså jag... Eller trött skulle, vet jag inte. Men om jag tänker så här, jag, om man tänker på vem som sover längst, då är det ju definitivt. Jag sover inte länge. Nej, det är ju inte jag heller. Nej, jag trodde du sov så här länge. Jag vet inte, vi kör, jag vet... Vi kör ingen mer. Ja, vi tar upp Filip, säger vi. Bara för att du sa det. Ja. Nej, eller nej, vi tar upp båda. Ja, vi tar upp båda, ja. Perfekt. Det är skitkul den här videon. Who's mostly like to forget something important? Det glömmer något viktigt. Ja. Det är Filip. Ja. Jag glömmer alltid någonting. Okej. Okay. Fan är det där? Who's most likely to fall while walking, alltså ramla medan de går? Albin. Förlåt Albin om du ser det här. Och Gustav. Ja, ja, fisken. Ja, fisken. Fisken, fisken såklart. Ja, ja. Det var mitt svar. Ja, om det är någon av oss där är det jag. Jag ramlar ganska ofta. Jo, på cykeln också. När vi gjorde vår första video så åkte vi ner och köpa glass. Vi åkte med fullparty ner för backen och tvärbromsade framför oss och sen flyger över och ramlar. Åh, det var så kul. Åh, det var så kul. Fy fan. Ja, men det var vår start. Fattar ni hur roligt vi har alltså? Mm. Titta på... Nej! Morsan. Jaha, ja. Ja, vi måste bara spela för videon. Vi är mitt uppe i videoinspelning. Who's most likely to never be in love? Va? Vänta. Varför kan vi inte kolla på de här bara? Alltså, på svenska! Okej. Vilken var vi på? Who's most likely to aldrig varit kär? Båda har varit kära. Ja. Jag säger så här igen. Så, not, någon, ingen. Så. Jag säger Albin och fisken. Nej, fiskskämt. Allt här är på skämt. Okej. Somna under en fest. Ja. Vem skulle somna under en fest? Jag har ingen aning. Nej. Vi måste testa den. Vem fan vill sova på en fest? Ingen. Ja, men jag drar till en fest. Ja, hon bara... Alltså, det är väl om man dricker så jävla mycket som man stupar. Ja. Ja, men vi vet inte. Nej, ta den. Vi brukar stupa ungefär lika mycket. Ja. Okej. Sova i kyrkan. Jag skulle kunna somna på en dop, alltså. Jag hade inte förvånat mig. Jag hörde på, när det var någon som skulle gifta sig. Det var några utländska, så var vi där för min mamma hade jobbat med dem. Och sen, de var inte som vi. Ja, tar du din man, bla bla bla, kiss, bla, så är det färdigt. De stod i 2 timmar och pratade på något språk som jag inte fattade. Jag höll seriöst på som... Och sen då skulle man bara ställa sig upp och bara... Stå där. Och så sjunger på något konstigt språk. Man fattar ingenting.
Mm. Okej, nästa då. Bli kock. Bli kock. Ah, what the fuck. Vad fan är det här? Bli kock. Du vill inte bli en kock så. Nej, men jag tror, jag är ganska duktig i kök alltså. Jag bränner. Mm. Nej, när Albin och jag skulle laga makaroner, då fattade inte jag att det skulle vara i 3 minuter. Så när vi tog ut det, då var det slime. Och jag har faktiskt till och med gjort makaroner i mikro. Koka makaroner i mikro. Ja, för våra spis funkar inte. Nej. Men det funkar. De är okay. Jättegoda. Bli miljonär. Vi är två tillsammans på YouTube såklart. Om ni hjälper oss med det liksom. Ja, annars. Här ja, jag ser också det. Äter de mest godis, den här är fan enkel. Är det du? Jag äter jävligt mycket godis. Okej, då säger vi Filip där. Jag kan äta så här. Jag vill inte ha mer. Finns det fler? Det är en tjej där. Hon är inte så snygg. Men... Tjo, hej, jo, hej då! Vi ses i nästa video. Hörde ni det? Ja, vi ses i nästa video. Hej då. Puss på er.